God morgon allesammans och varmt välkomna till Kökets baktips. Hoppas att ni har en bra lördagsmorgon. Idag ska vi göra rulltårta, chokladrulltårta som vi kommer fylla med en fluffig smörkräm som vi har smaksatt med lite dulce de leche. Vi ska börja med själva rulltårtan. Så vi knäcker i 3 stycken ägg här i skålen och sen så går vi med strösockret och det här ska ju vispas då vitt och fluffigt. Sen ska vi då sikta i lite vetemjöl, kakao och bakpulver. Och här kan man också gå i med lite mjölk om man vill att själva rulltårtsmeten ska flyta ut lite. Och nu så bara vända runt det här sista försiktigt så här och sen så går vi med lite mjölk också. Och sen så försöker vi lägga ut det så jämnt som möjligt på en plåt med bakplåtspapper. Och när rulltårtan är färdiggräddad ska vi ta ut den, strö på lite strösocker och sen vända den då på ett rent bakplåtspapper med plåt. Och det gör man ju för att den inte ska fortsätta att gräddas på den här varma plåten utan man vill stoppa gräddningen. Och sen ska den egentligen bara få svalna lite och vi ska sätta igång med den här smörkrämen. Och här får man ju vara lite snabb när man flippar den här. Men bara låter den sen svalna helt och hållet och under tiden ska vi göra då smörkräm. Och när jag gör smörkräm så brukar jag oftast göra en schweizisk maräng till det. Just för att jag vill få in luftigheten i smörkrämen och det blir mycket godare och lättare. Så det är egentligen då lite äggvita och strösocker som jag ska värma på så här över ett vattenbad. Och när sockerkristallerna har smält, då vispar vi upp det här till en fast maräng och sen går vi i då med lite osaltat smör som är rumstempererat och så kommer vi smaksätta med min favorit, dulce de leche. Men här går också bra, vill man ha ljus choklad, vit choklad eller mörk choklad så kan man också smaksätta med olika. Och här kan man ju se liksom, stå och vispa lite grann så här och sen viktigt att man har självklart då rena fingrar för det är äggvita. Ska man känna liksom om det finns några sockerkristaller kvar och det gör det inte nu. Så nu kommer vi ta den här och så vispar den på max i en fast maräng. Härligt! Då har vi en fluffig smörkräm. Nu när man går i med smöret då i marängen så vågar vispa på. Det kan nästan se ut som om den skär sig. Men när man vispar på ordentligt så kommer den gå ihop och bli väldigt fluffig och len. Och nu då till min favoritsmaksätta med dulce de leche. Något man använder mycket i Sydamerika. Det är mjölksocker som man kokar jättelänge. Och så blir det här fantastiskt gott. Och nu när vi stryker på den här underbara smörkrämen så är det viktigt att även om det är gott att man inte överdriver en rulltårta. Så att jag börjar med liksom på ändarna av rulltårtan försöker jag ha en liten lutning så att det är väldigt lite och sen så jämnt som möjligt över hela. Sen ska vi rulla ihop den här. Vi börjar uppifrån och rulla mot oss och så försöka spänna till den så det blir en fin rulle. Och det här jag brukar säga så här, sen stoppar jag in den helst i kylen så att den får sätta sig lite. Så blir det mycket lättare att skära den och få liksom raka och fina snitt. Underbart! Man blir ju alltid lika glad när man har rullat ihop och den faktiskt inte har spruckit. Och receptet då på min choklad- och dulce-rulltårta, det hittar ni på köket.se. Ha nu en fortsatt underbar helg. Hej då!